Hej Sverigevänner, damer och herrar. Det finns en del här på YouTube som går ut och klagar på mig, vad jag säger och hur jag läser upp saker och ting. Gör någonting själv då. Ni som är så jädra bra. Ni får gärna klaga på mig, jag bryr mig inte om det ett endast ögonblick. Det är likadant med Håkan Bergmark, Christer på Svexit TV, Lennart Mattikainen, Hasse, Arja, utlandssvensken och många fler som får klagomål och hot och allt möjligt och talar om hur himla dåliga vi är. Jag gör så gott jag kan och jag kommer fortsätta med det. Och jag bryr mig inte om ett endaste dugg att ni troll här har era synpunkter. Jag har varit snäll och inte stängt av någon. Men när det går över styr så kommer jag göra det med besked. Men jag kommer envetet att fortsätta med det jag gör. Jag gör detta gratis. Jag får inte ett öre. Ingen kan kalla mig för swishhora. Förresten så, som den där sa, swishhororna här på YouTube sitter i program och talar om swishhoror. När jag är inne på den linjen så kan jag bara säga så här. SVT har program ibland där de går ut och tigger pengar till Rädda Barnen. Och då ska man swisha till SVT, till Rädda Barnen. Är de också swishhoror kanske? Och många andra på ettan, tvåan, trean, fyran och alla andra kanaler. Så går de ut och tigger pengar. Ta bara på Melodifestivalen. Där ska man lägga pengar för att man ska swisha till folk där. Är de också swishhoror kanske? Det där med swishhoror, det kan ni lägga ner. Och du som tog upp det här på TV4 tror jag det var. Tyvärr så vågar du inte visa knappt ditt ansikte. Men jag kommer inte ihåg vad det heter. Men du borde skämmas. Och ni borde skämmas ni överhuvudtaget som tar upp det här om swishhoror. Vi gör det här frivilligt. Och jag har inget swishkonto och kommer inte ha det heller. Om jag kommer ha det så kommer jag skänka varenda öre till de som är fattiga, uteliggare och allt vad det heter. Jag kommer inte behålla ett endast öre själv. Var så säker på det. Några kronor för att kunna bedriva verksamheten, men inte mycket. Jag har gjort det gratis hittills och kommer att fortsätta med det. Men ni som går ut och kallar folk här på YouTube för swishhoret, lägg ner det. Det är lika mycket förbannade jävla swishhoror på TV som tigger varje dag till fattiga ute i världen. Titta bara på TV4. Som gick ut och tiggde till SOS barnbyar. Då skulle man swisha pengar dit. Är inte de swishhoror då? Är de inte det? Är de inte swishhoror då? Så lägg ner det där förbannade jävla snacket om swishhoror. Det kan jag tala om för er med en gång. Det är så jävla lågt. Och det är ingen människa som bryr sig om det i alla fall. Det är frivilligt att swisha.
Är det inte det på tv också? Mm. Det är helt... Allt det här är ideellt för folk som sliter och jobbar för det här. På YouTube. För att upplysa folk om hur läget är runt om i landet. Och då ska de givetvis hitta på någon fula ord om detta. Jag tycker det är så jädra... Alltså, vad är det för fel på era huvuden där, va? Om inte ni skulle sitta på tv, på någon utav de där kanalerna, hur fasken skulle ni klara er då? Tala om det för oss här på YouTube. Gör det! Era fega förbannade kräk. Ni kan dra åt helsike med ert swish-horor. Okej. Okay. Det var allt för idag. Glöm inte att ringa på klockan och tryck på prenumereringsknappen. Det är gratis. Okej. Okay. Hej då. Det är fint väder idag.